Mitt namn är Ulrika Hamberg. Jag är projektledare för Tvärbanan Solnagrenen. Och vi ska få vara med om någonting unikt. Det är första gången som vi kör allmänheten, för det får vi kalla det nu då, i förhållande till SL, på den här nya sträckan Tvärbanan Solnagrenen. Och ni kanske undrar varför vi stannar här inne i tunneln. Och det beror på att banan är färdigbyggd så att den går att rulla på, men vi har inget signalsystem. Och signalsystemet, som är då det sista som ska installeras nu, testas under vintern för att vara klara till sommar 2013 när vi börjar. Det styr växlar och det styr alla signaler när vi korsar vägar och så. Så att det kommer ta lite längre tid än vi kommer göra när vi är klara. Den här sträckan ska gå på 7 minuter, det kommer ta oss en kvart. Vi kommer stanna på 2 vägkorsningar, släppa av. Vi har flaggvakter här framme. Så då ska de springa ut, stoppa trafiken. Vi ska rulla över, så får de springa tillbaka och hoppa på igen. Vi kommer också, efter den här första turen då med allmänheten, så kommer vi faktiskt nu, inspirerade av denna resa, låta allmänheten åka både den kommande helgen och nästa helg. Och man kan då åka mellan Solna centrum och Bällstabro. Och då kan man ju gå också till boutställningen därifrån. Och uppe vid Solna centrum är vi nästan klara. Så att där har vi en temporär hållplats. Men i höst så blir hållplatsen klar även där. Och sen återstår då den sista sträckan från Solna centrum till Solna station. Och den har kommit igång sent på grund av att detaljplan är sen. Så att den blir klar i sommar 2014 istället. Så att då kör vi igen. Så ser ni den blivande spårvagnsdepån som blir klar 2014. Hur vågar den? Nej. Hur kommer den hitta, tror du? Det är alltid fascinerande vad man gör. Thank you.
smakar du på ut nu? Låt det vara som det ligger. Det spelar ingen roll. Jag tänkte bara när du kör över bron. Det är okej om jag står i hörnet. Lite bebyggda trakter som folk känner igen. Ja, jo, det kan vara viktigt. Jag ska släppa ut dem alltså. Sista hållplatsen, ja, ska alla gå av här. Ja, det ska hända. Så vi är lite nöjda.